Jetzt sind wir auch dran. Den sidan, tokig nu, den måste han inte bara vara med. Ja. Bakom precis bara. Ja. Den som ska vi köra samma lag, stor isbö. Vi får köra ett par byten, sen kommer vi varma med någon skottträning. Okej? Okay? Nu kör vi! Men det här var ett bra pass. Jättekul att se att grabbarna kör och så vidare. Vi var inte så många då, vi brukar ju vara lite fler, men det är kul med de som kommer. Det är otroligt uppskattat det här, det vi gör. Det är ett jättespännande projekt. Så nu går vi av isen och så går vi in i omklädningsrummet och där brukar vi ha en runda. Hur det har känts idag och hur man har lite grann och sådär. Lite mer pep talk och så. Det är också en viktig del. Det är inte bara det som sker på isen utan... Även mycket som sker utanför isen är viktigt för oss att fokusera på. Så att, men det är en enorm glädje. Det märks ju på isen. Det är som flera barn som är ute och latchar och kul alltså. Så ja, men det är viktigt.